Nu krånglar vi till det ytterligare lite med subtraktionsuppgifter där vi både behöver växla och där vi har decimaler inblandat. Men vi börjar ställa upp som vanligt med rätt talsort under rätt. Då blir det så här 314,8 minus 26. Då har vi entalen under varann, tiotalen under varann. Och så räknar vi som vanligt. 8 minus, och här finns ju ingenting. Skulle vi kunna göra så här, skriva 0 efter för att det ska bli lite tydligare. Eller så tänker vi det i huvudet. 8 minus 0, det är ju 8. 4 minus 6, nej det går inte. Då behöver vi växla. Så vi tar en därifrån och får 10 stycken ental där. Då blir det 14 här. 14 minus 6 är 8. Här räcker det inte heller till, för här har vi till och med tagit en, så vi har 0 där. 0 minus 2. Då behöver vi växla igen. Då har vi bara 10 här. 10 minus 2 är 8. Och här har vi också tagit en, så vi har bara 2 hundratal kvar här. Men svaret kan inte bli 2888. Det verkar orimligt. Vi måste flytta ner det här decimaltecknet också. På samma nivå. Då stämmer det. 288,8. Vi tar en till. 423,7 minus 8,92. Där ska det vara en 3. Så gör vi. 8,92. Här kan det vara bra att fylla på med nolla, eftersom 423,7 är samma sak som 423,70. Och det är för att det ska bli lite lättare att tänka oss hur vi ska göra när vi räknar. Så det kan vara bra att fylla på med nolla där. Och 0 minus 2, det går inte. Så då behöver vi växla från tiondelarna där. 10 plus 0 är ju 10, så då har vi alltså 10 minus 2, det är 8. Här har vi nu 6 kvar eftersom en är tagen. 6 minus 9, det går inte. Då lånar vi, eller växlar. Man kan säga både låna och växla. 16 minus 9, det är ju 7. Och så har vi då 2 kvar här. 2 minus 8, det går inte heller. Då växlar vi från 2an. Då har vi 12 här nu. 12 minus 8, det blir 4. Där har vi tagit en, så vi har bara ett tiotal kvar där. 1 och 4 minus 0 skulle man kunna säga då att det finns där. Det är ju 4. Så svaret blir ju inte 41478, utan vi måste ha dit decimalen, och då stämmer det 414,78.